Har man virkechal? Ja. Virkechal hele dagen. Mycket upp i träsk, långt väck. Ja. Men vi räcker så blev vi helt väck. Vi har bakt som fan bara sådär sagt. Putt oss i ovnen så är vi färdiga. Ja. Vi är så skakke och skeve. Vi kan inte gå. Jag kommer upp en runkgång langs en väg. På en till tre hänger dig upp i tre. Kommer Harman och slår dig ner. Med ett ballträ. Ja. Mycket upp i tre. Räcker oss långt väck. Ja. När vi räcker så blir vi helt väck.